Ja. GoPro stop record. Vi ska göra det när vi kommer till liften sen ordentligt. Kör vidare så ska jag filma er lite när ni åker iväg. Ja. Och där åker de. Har farmor ramlat ner? Där har vi Glenn och Elton. Hej hej. Och på andra sidan har vi Zain, Charlotte och Elias. Hej hej på er. Och där uppe har vi toppen av någonting. Det är Trysil i alla fall. Trysilberget kallar vi det för. Hästen. Hästen då. Yes. Nu ska vi se. Hoppas jag inte filmar bara himlen nu. Nej, det tror jag inte. GoPro stop record. Nu. Nu har vi filmat. Okej då. Det är ett nytt försök. Det är lite trial and error här tror jag. Ja, kör ni först allihopa så får jag liksom en liten fin. Ja, det. Oj oj oj. Det kan man ju i och för sig också göra. Det är ju en tanke. Okej då, då kör jag ner då. Ja, ska ni fortsätta då? Ja, ner till Knetsätra. Ja, vi följer er. Ni filmar. Kör på. Hello. Ska vi köra ett med där? Ja. Åh! Skulåren! Jaha, nu vänta nu.
Nu blir det visst att jag filmar lite istället, men okej, skitsamma. Ja. Tänker jag väl ta en bild istället.